På apoteket finns ett nytt verksamt medel mot vårtor. Det hjälper utan att lukta illa, utan att orsaka ärrbildning och utan att göra ont. Du sätter på lite av preparatet en till två gånger om dagen tills vårtan har försvunnit. Några andra konstigheter behövs inte. Preparatet heter Veroxin. Det är lite svårt att uttala, men det är värt besväret.